priser från Byggstål Peter Södergren. Vi vänder oss upp på kameran där, Peter. Grattis! Tackar! Är du överraskad? Nej, inte så. Nej. För du vet väl att det här är en bra häst i grund och botten? Ja, när han funkar ibland då är han ju rätt så bra. Nu har han ju suttit fast två lopp efter jag körde den i dödens där i Növan. Men det går inte att köra hur hårt som helst, men varje gång han har lite problem med förkören där. För jag antar att du inte var helt nöjd med fjolåret för hästens del? Nej, han gick ju sönder rätt så allvarligt i ett framben då tidigt på säsongen. Så han stod nog en 5-6 månader då. Så det vart inte så mycket med det då. Du har vunnit lopp på Färjestad förut och vi känner varandra sedan gammalt. Kan du berätta lite vem du är? Ja, jag är 42-årig hovslagare från Askersund som har 8 hästar som vi leker eller tränar med lite på amatörnivå. Och hästägandet och travet, det har du i blodet? Ja, det har jag ju uppväxt på travbana, det är ju absolut. Vad händer framöver? Hur tycker du det ser ut i stallet? Ja, vi har 2-3-åringar där som kommer underifrån, men det vet man ju inte hur det blir. Och det är väl den här nu som kanske är bäst igång då. Så att jag hoppas att han kan vara med ett tag till innan han går sönder igen då. Får du berätta lite hur det löste sig? Du satt ju rygg på ledan och det såg ju helt iskallt ut ett tag. Jag var väl rätt så pigg på att komma ut på bort och långsidan med den i ledningen där. Men ingen ville ju köra på innerspår idag, så jag kom ju fram där jag hamnade. Och sen flyttade de ju ut tacksamt som det var då. Och han var väl bara piggare och piggare där i rygg. Och då avgjorde han ju till slut i alla fall där då. Grattis. Tackar. Peter Törnqvist vinner amatörernas jubileumskanna Byggstål Peter Södergrens lopp. Vinnaroddset blev 8,12. 8,12 platser. 1 Agobra Bolero 3,13. 10 Kapten Morgan 3,64. 4 Sulfur 2,64. 3,13, 3,64, 2,64. Winning odds 45,70. 45,70. Segerdefilering, lopp 6, Byggstål, Peter Södergren ABs lopp, amatörernas jubileumskanna, segrade gjorde nummer 1, Agobra Bolero. I sulken sitter ägare och tränaren själv, Peter Törnqvist.